Y'all back. Y'all ready? Tjena kära på gott folk och välkommen tillbaka till en ny video här igen på kanalen. Nu är vi tillbaka här faktiskt med lite mer Warzone. Jag vet inte om folk gillar den här serien, men jag hoppas folk gör det. För den senaste så har jag lite visning, jag vet inte varför. Om det är för att den precis är släppt, eller för att YouTube fuckade upp, eller vad det nu kan vara, eller om det är intressant. Jag har ingen aning, jag vet inte. För de flesta från mina tittare är nog mer inför GTA. Men jag kommer inte göra lika mycket GTA videos på ett tag nu, för att jag har inga idéer i GTA. Om ni har idéer där så kan ni ju kommentera det. Men jag kommer förmodligen bara göra när bilar släpps eller nya uppdateringar, men det kommer någon ny bil eller uppdatering på några veckor. Så det kommer inte bli något mycket GTA alls på kanalen just nu. Det kommer bli lite mer, det kommer bli mycket kod nu och kanske annat spel om jag hittar någonting intressant. Eller om ni nu har något tips. Men i alla fall, det här är faktiskt en sjuk match vi kör och vi vinner faktiskt det här gamet. Det är riktigt sjukt. Men låt i alla fall er fortsätta kolla på den här videon. Jag ska inte prata så mycket mer, men jag har faktiskt, och den här videon har faktiskt med mig Halles, min kungbroder. Nu tappar jag bort ordet där, för jag ska inte säga så, men jag är skitsamma. Och min andra broder Felix som faktiskt är med mig och kör denna match, och vi vinner detta game. Helt sjukt. Vår första vinst tillsammans. Men Halles kommer också släppa den här videon, Felix också. Deras kanal kommer länka i beskrivningen, så det är inget problem med det, som ni kan se från alla vinklar. Men i alla fall, jag ska låta er fortsätta kolla på den här videon. Jag ska inte prata så mycket mer. Ni vet precis vad ni ska göra. Så ja, jag hoppas ni tycker om den här videon. Glöm inte att like och det. Ni vet precis vad ni ska göra. Så ska jag inte prata mer nu. Så hörs vi i nästa video igen. Ha det gött. Peace. Hej då. Och let's go. Simon. När du spelar, när du spelar, visst är du bättre beroende på vilken skin du har? Nej, eller vad? Nej, men kolla, vi sitter och kör Fortnite. Ja. Och så finns det en gubbe och så finns det en annan gubbe. Ja. Eller alla av dina gubbar, spelar du inte bättre än vissa? Jo, vissa spelar bättre med. Exakt. Ja, men Fortnite, det har jag också sagt. Det är för att det är mindre... Nej, det är inte så. Jo. Som Elite Agent, ni vet den tjejskinnet Elite Agent som kom i säsong 3 eller fan då. Den spelar mycket bättre när man gör med de andra skinsen. Exakt. Jag känner mig bättre med den skinnet. Okej, vänta, vänta. Du tar de frågan till Simon. Ja. Vi ser av alla dina tjejskin, kör likadant med alla tjejskin. Inte likadant känns som alla. Exakt. Men okej, lyssna på det här. Titta på det här då. Simon, när du har skin på ditt vapen, kör du bättre då? Det är en annan sak också, men det är ju ingen skillnad för mig. Med skin på ett vapen känner jag ingen skillnad med mig. Exakt. Inte på... Skin på vapen är ingen skillnad, men gubbe gör skillnad för mig. Nej, du var inte det jag sa. Ja, det är så för vissa. Och för mig är det så. Okej, jag ser den, jag sniper. Du sa att du var den första som har sagt så. Ja, jag har inte frågat Timo om vapen förut. Fråga vem du vill i det här partiet, eller så alltså, folk. Det här partiet, jag har frågat alla i partiet. Men alltså, dagen vi spelar in områden, när alla är inne, då frågar alla. Alla, vi är fyra personer som spelar in. Men vi kommer få in fler. Hoppningsvis. Det är krigare. Vart är han då? Där är spelarna. Unga hit. Vem downade honom, Felix? Nej, Simon. Downar jag honom till? Va? Hur downade han när han vart nog efter typ 3 sekunder efter skottet? What the fuck? Den tog honom. Oj. Nej, men du kan ta honom. Om det inte du vill, kan jag gärna ta honom. Men du är ju själv. Då tar jag honom. Jag fattar inte hur du gillar. Det är folk rakt framför dig. Jag sniper. Jag fattar inte vad du vill ha. Den är god. Ja. Alltså jag gillar inte av på verklighet, men just i spelet är den väldigt fin. Samma. Jag kör.
Oh, jag vill ha ett lilla vapen. Vad är det? Oh, det är min favorit såklart. Så. Okej, okay, kommer komma in folk här. Tror jag. Det är folk precis utanför. Ja, folk är på taket här. Oh! What the fuck? Nu kan jag bomb. Men jag spränger inte. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Nej, jag healar mig, boys. Nej, han är här inte. Han kommer in i huset nu. Jag får skjuta mig. Oh, oh, oh. Oh. Fredrik, kom och heala mig. Heala mig. Här. Oh, shit. Det kommer in, älskar mig. Så, tack, bro. Jag ska bara ta armor. Wow, här, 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 här! Han gick in i mig! Och ändå, jag kunde inte få honom, jag kunde inte få honom. Boys, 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 boys. Jag gillar bara mitt upp. Det finns en kvar, det finns en kvar. Ja, jag hittade honom skit. Jag sköt honom jättemycket, men det här vapnet, den är inte bra på nära ställen. Det finns en kvar på målet. Jag finishade båda små, eller jag finishade en. Oh my god, vad du känner. Din text var inte där för mig. Din text var inte där för mig. Och vi gick in i varandra. Shit, vad är det? Det där är så roligt. Elin, så förra gången satt och sköt på mig. Ja, men din text var inte där. Du buggade för mig. Din text var det 2 meter ut och för ditt höger. Det spelar för dig. Men ibland texten inte inne så här. Det ser spelar spel för sönder. Men det är ont, det var ändå bättre för dig. Du gick in i alla, han skräck och på mig, han sköt mig. Du har också blivit vänt, jag var väl välkommen till dig. Hey boys, kom här, kolla, vi kan åka upp hissen. Ja, vi åker upp. Köpa tält med dig. Ja, nu är det allant då. Ja, redan upp. Eller kan man någon i 400 så kan jag köpa. Det lär till andra då. Jag får få tak i lite andra. Jag hoppar ner igen och köper. Vi köper sen grann. Vi kan ju dra på taket kom. Jag har fortfarande råd. Kolla, Simon 62, jag får 9. Så vi har råd nästan med 2 personer. Så länge inte bara Simon går. Exakt. Jag gillar ändå den här hissfunktionen, det är nice. Faktiskt. Hon får komma upp. Då kanske inte flera kan åka tillsammans. Det är synd att vi inte kan åka bredvid när det var roligt om det gick. Ja. Ja. Nej, det gick inte, men det var nice som det gick. Fan, man kommer såhär skjuta också, såhär. Ja. Oh. Vänta, det här är ju fan hospitaltaket du och jag var på tidigare idag. Ja, det är det. Och jag tar helikoptern och kommer upp. Ja, det är det visst. Ja, faktiskt. Det är bra att ha helikoptern såhär på början. Lägg den här så när jag behöver fryst. Nej, du vet, jag vill åka ner med den på mark. Alltså, jag vill bara, alltså... Det är inte att jag tycker att du är dum, det är för att jag vill bara... Lugnt och klar. Kolla, det där jag gillade, den här som har dubbel sikt. Upp och ner liksom. Det är nice att jag har. Oh jävlar, det ser som PUBG när man siktar med sniper i spel. Eller fall den här. PUBG är kul. Nej, inte så jätte. Vad fan det som låter? Ja, det är helikopter. Jag har dock inte kört. Jag förstår inte varför inte varför köpte PUBG på PS4. Det är ju inte gratis först på... Jag vet, jag testade det. Jag körde ju det. Ja, men du kunde ha kört det så gillade spel. Jag vet, men det var väl så. Men jag passade på när jag vart rea på det. Kom och kolla. Oh shit. Fy fan, vad äckligt. Vad har de med sånt här spel? Jag slår björn. Det skulle inte vara ifall det kom någon bort ifrån en död oss där. Vi sitter och kollar in på någon teddy björn. Då har man en roll på mig. It's light. Vi har loadout. Vi har loadout den, kom. Oh. Jag hoppar ner, vänta, jag kommer. Ja, då ska du springa. Nej, jag hoppar ner en våning bara. Jag har ett. Jag har brett på skjuta efter sig en hand där. Jag
Kasper, vi skulle till loadouten. Nej, jag tänkte att det skulle vara lite längre bort. På sniper min vi har topp. Vad fan är det? Alla tog på samma ställe, alla halvlinjer. Fan vad bra. Det där försvann, så du kan inget ta på hjälp. Jag försvann bara för oss. Åh, vi sitter på Alex. Vi landar där vi landar sist. Vi landar på solen. Ja, nice, nice. Är det sant? Ja, hit till slut. Då kan ni inte komma åt. Och sen skjuta oss. Ja, upp tillbaka. Det är ett fel. Simon, har du följt för alldeles som han hade på Ja, tre följt. Har du följt för alldeles? Nej. Kan du ge en? Jag har droppat en ny. Ja, det är någon där med party. Det är någon där med party. Simon, ja, vi känner det stugg. Vi känner det stugg. Ja, men han åker ändå ner. Det är två. Här vi stod jag för matchen. Det är så jävla bra. Vi kan nå. Har vi så mycket. Och vi kan bara jävla bra. Ja, jag droppar en kyl där. Nej, det är fast en kopp. Eller sköp. Men ta upp den. Jag har en drönare. Lås med en kopp, den fiser. Men ni ska ta en drönare och åka runt lite. Eller ska jag ta en lite senare? Ta den nu bara. Nej, nej, jag tar den inte senare. Bara för att du sa att jag skulle ta den. Här, du kan bara ligga ner och campa och hålla på med telefonen. Visst, ja vi är så fan. Fan, fan vad bra idé. Man kan inte nå så här om man inte har en helikopter. Hallå mina små kompisar, kom hit. Ska man gå under helikoptern? Ja, det kan man. Oj jävlar, jag störde det. Du är rädd, jag blev där. Det är en sån där fänder. Ska jag köra en mundbörta? Exakt. Exakt. Vad händer då, gubbe? Jag undrar om den är svär, det här stället var fint. Alltså, det här är... optimala stället, alltså. Jag hoppas ni blir sniper, då så går jag såhär AFK. Kan inte... fast ni har just ner self-bombs. Ja. Self-bombs! Self-revive, menar jag. Jag gillar propellen fortfarande större. Faktiskt. Om ni inte vinner som jag tror. Om du blir sniper nu på bakgrunden. Nu ser man mig så här tydligt. Ja. Kan man gå ut på något? Fan vad det är. Man kan inte gå på det. Jag vill ha den här killen. Jag gillar att jag blir tydlig. Hallå. Ser man mig tydligt? Där. Där. Han går in i huset. Går han in i huset? Ja. Ut slash honom. Kom in i huset. Fy fan vad han har. Smala luften. Den onödes kassa någonsin. Har någon SMG ammo? Vänta. Halle, stå där till honom. Stå still. Ser du min laser på? Nej. Nej, alltså Halle ska kolla. Halle ska kolla på Simon. Ser du min lås på Simon? Ni siktar lås mot mig. Jag ser ingen lås. Jag ser lås i strålen. Jag ser ingenting. Det är ju inte du siktar på mig. Jävlar vad det blir. Nej, alla för fan fickar på samma ställe. Sen de kommer från sidan och skjuter headshot på alla tre. För fan vad snyggt jag låter. Medan jag har varit här uppe, det har förlorat, eller det är ojämnt, det är ett typ 30 pers. Faktiskt. Oj, jag träffade den! Det är en helikopter, det är två helikopter längst där uppe. De kommer mot oss, boys. Jag tryckte ena. Han är skjut på helikoptern. Skjut båda helikopterna. Jag skjuter mot den här som en annan. Jag har fått jävligt många hit på det här. Oh, det här är... Oh, oh, jag ställer ner helikoptern ner. Höger. Jag tar den som är till vänster. Kolla nu. Träffa en sniper. Vad fan kan man jättemycket åka? Alltså, mycket ihop. Fast på lite. Man är flömmat stunden som landar. Vad landar?
Du får köra inga skott kvar efter det där, så du bara vet. Är du dum i huvudet, Anders? Varför? Har du på riktigt ösrat all skott på den? Nej, jag har 50 skott kvar, men... Och du är så dum i huvudet. Hur mycket har du? Varför har du kring helikopter? Jag tror inte det är skott om det var det du tror. Men hur mycket har du? 200. Okej, bra, du klarar det. Men jag har sett 200 på den här. Nej, det beror på till vilket vapen från olika skott. Jag har PKM. PKM är 280, den andra har jag 192. Varför är det tre helikopter och tre läskigt? Eller så här konstigt ut. Jag tror det är, jag tror det är samma skott som åker en i varje. Ja, det kan det är säkert. Jag gillar att de försöker omringa oss ut. Ja, men de lyckas inte jättebra. Nej, jag har en snubbe ut. Så du får känna en kram. Det är någon här. Ja, men de är under oss. De kan inte få. Aha, där. Nej, alltså långt där borta. Ja, det tror jag. Typ fysen där borta. Vad gör de här helikopterna på riktigt? Det är det är fyra pers. Tre pers där. Inga hits. Jag ska inte slösa skott alltså. Nej, du ska fan inte slösa skott. Jag tänker fan inte ge ett skott heller. Ey, jag lät mig mitt i cirkeln. Aj, nästan. Alltså jag är rädd för helikoptern. Så det är en vänta, den som ligger ner på det här taket. Det här är de enda helikopterna som är kvar. Wow, vi har massa. Kolla kartan på den här. Oh, shit. Jag var grymt. Jag tror att de är fortfarande på min hand. Där ligger nu. Det är inte safe zone, vart för en? Oh, nu är ni mitt rätt typ, fortfarande. Lite bra. Är det någon som har sniperskott som inte behöver, som jag kan få? Jag har 24, jag har 24. Jag har 40. Ta här, Simon. Simon, om det är jag ammo. Nej, men du... Ejer ammo, vilka är det? En A, R, LMC? Eller LMG? Det där var sniper. Ja. Det är sniper. Nej, vem tog upp sniperskott? Men jag tog dem ännu, så jag tror att det är fullt. Ja, jag har tydligen fullt. Du tog 5 av dem. Ja, jag har 45. Eller 40 eller något. Gav du han skott nu, Simon? Va? Gav du han skott? Tydligen. Men vafan. Nej, men jag trodde inte det var den han hade skjutit lösat med. Jag trodde det var en annan. Ja, alltså, varför är det taskiga på mig? Jag sa alla att jag inte skulle droppa. Jag gillar att du skjuter mot oss. Alex, du vet hur Felix fungerar. Ingen illa med mig. Och Felix bara, ja, på. Jag har inget annat vapen än att skjuta på. Låt mig. Åh, vad fysisk står. Alltså, den är på, wow. Den är wow. Exakt grejen. Wow. Dolph hoppar ner nästan. Nej, de där loaders kan inte komma in. Det vill gå på en gång. Är det dumt? Det går ju. Men jag har just fått skott. Wow, har inte någon sån här sak man kan ta ut på en skott? Nej, jag har bara en sån här sköld. Så. Åh, helikopter. Helikopter bort den. Den jag där uppe. Jag ska inte skjuta någonting på den här helikoptern. Jag ska inte skjuta någonting. Jag brinner. Bra, någon hade två fem källor. Ja, vi ska skjuta. Jag har inte sett så mycket, för nu Nu har jag bara 145, så jag har bara ett mål. Boys, cirka kommer. Vi måste bli sista sekunderna, så flyger vi in med helikopter. Det är som ett här. Jag ser inga B-roll low-low. Jaha, det var farligt att du släppte skott. Nej, jag hade det fanns med en 13 skott på mig. Ja, vänta, det står en helikopter, är det någon i den? Jag får släppa skott på den. Stormen, cirkel. Ja, men det är cirkel.
fan vad skott. Hej, hej! Okej, jag var i. Det var fan kunde jag köra. Simon, då var vi först för mig. Och vi landade på bron, Är det smart? Fan, det är utanför. Ja, det är hejma. Nej, nej, det är lite innanför mig. Du springer lite. Okej, okay, det är en stor, ja, en stor sida. Ta huset. Ta huset. Det här. Ja, det är personen där. Nej, det är inte smart. Vi kommer dö på det. Wow, nu hoppar av. Ja, jag hoppar av. Jag ser downa ena. Jag tog han. Boys, det är två här inne, Jag tog han. Ja, det var... Ja, bra där. De är tre i den helikoptern då, för du vet. Eller de var tre. Alla gick in i där byggnaden nu. Fan, jag kommer till det. Mm-hmm. Och nu är vi har tagit över hela stället. Jag och Simon, vi slaktade hela killen. Vi tog hela... de var tre stycken där inne. Okej, stäng alla dörrar. Stäng dörrarna. Simon, eller hur mycket ammo ni i LMG till? 150. Jag har 97. Nej, 120. Okej, då var det. Jag har 97 reload. Ja, men då är jag med. Fast jag kan inte reloada, jag har 350 manke 340. Hej! Hörrni, vi tog 8 skott. Ja, vi ska vinna det. Okej, jag kommer... Jag skiter rätt på den fönstret. Jag kommer skita i sniper nu som jag vet. Vänta, Jonas dörren är slut. Kommer sätta sig på oss. Yes! Hörrni. Ska en skad garagedörren. Oh shit. Han kom hit redan. Oj, jag har den här. Bomb. Fuck. Nej. Ja bro, det finns fötter där jag är. Det finns fötter där jag är. Oh shit, hej. Vart är de? Vart är han? Vart är han? Simon, gå in i rummet och låt sig till det. Simon gillar den. Nej, jag hade en sån här cellul. Cellul är fin på smakan. Åh, han är här inne! Någon tog ner honom. Ah, de flyttade mig. De är i toaletten. Finns toaletten bredvid dig. Aj. Åh, vänta, jag har en till. Kommer inte vi, det är 8 pers kvar. Snälla Felix. Nej, men det var det jag gjorde. Det räknas att jag gjorde vad det var. Ja, det finns ingen sån där grej. Felix, det är nog fattig. Eller om det är SV. Eller jag måste. Ja, det är det Simon jag kollar på. Simon, vi möter 4 pers. Ni mötte 4 pers. Okej. Simon, jag trodde den bakom det öppnades. Eller såg jag fel? Nej, den öppnade. Det kommer ut. Det ligger där. Det låg där. Sol! Jo, det låg vid dörren! Jag såg! Du springer ut! Felix, spring inte ut! Men jag tror han var downad, det är därför. Hey, Felix, bara matchen! Felix! Felix! Titta! Yes, Felix, yes! Jag kommer dö. För vi kommer dö helt tre skåd för. Fan, kan ni inte köpa mig på något sätt? Nej, det finns ingen sak här. Om man fick det på fönstret, om man fick det. Nej, den här matchen kommer jag lägga ut den om vi vinner. Ja, den här matchen var nice. Det här är den bästa, vi är två liksom. Ja. Kom igen, en helt frisk båt. Kom igen boys. Låt oss få vår första vim. Han är där ute. Bra Felix. Felicia, nu möter ni två. Åh, stormen, jävla. Yes, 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 yes! Bra jobbat. Äntligen. Hej. Sjukt. Det är andra matchen ska jag vill kolla på det här scenen. Du måste kolla på det här. Ja, jag ska kolla på det här. Hej! Ingen skippar något på det. Jag tror på det så långt. För det här är så nice i slutet. Bra det, gubbar. Det är mycket explicit som det är. Jag fick 2-8. Men fan, jag vet hur mycket kvar jag har. Det här var nice. Ja, snyggt första matchen. Jag fick 18 000. Jag fick 4 kill. Jag fick 2. Jag är rätt på 2 emellan alla.